Diskborsten. Duktig hund. Det är diskborsten. Tredje mobben. Detta är diskborsten. Duktig mobb. Klumpen. Duktig hund. Det är klumpen. Tredje bebis. Duktig ärlig. Detta är klumpen. Okej, ärlig. Stjärnan, stjärnan. Duktig var väl det, stjärnan, rede bebis. Duktig hund. Ja, det är stjärnan, rede bebis. Ja, fodralet, fodralet. Ja, fodralet. Duktig hund, det är fodralet, ja, det är bebis. Detta är fodralet, duktig hund. Körmit, körmit. Duktig hund, det är körmit, det är bebis. Det är detta är körmit, duktig hund. Pingvinen. Pingvinen. Ärlig. Pingvinen. Duktig hund. Det är pingvinen. Rede bebis. Detta är pingvinen. Duktig hund. Lyckosten. Lyckosten. Duktig vobbe, det är lyckosten, rede bebis. Det är lyckosten, duktig hund. Detta är lyckosten, duktig bebis. Filuren, filuren. Nej, filuren. Duktig vobbe, det är filuren, rede bebis. Detta är filuren, duktig hund. Rumbo. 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 Duktig hund. Det är rumbo. Detta är rumbo. Paddan. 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 Det är paddan. Det är bäst. Det är paddan. Duktig hund.